Välkomna till en helt ny video. Och idag är det äntligen dags att få min hem på mormor som tvingade mig säga ja till henne i 24 timmar. Så idag kommer mormor och säga ja till mig i 24 timmar. Nej, det kommer inte funka. Fy vad rädd jag blir. Kommer du jäklas bara? Jag ska säga så här. Det kommer bli en dag du sent kommer glömma mormor. Jag blir skitnervös. Jag är ju så gammal för sånt här. Och veckans första shoutout går till ingen mindre! Robin Elgestål! Oh, hey. Och vill du ha chattat att du behöver prenumerera? Slå! Få lite like också! Ja, notisklockan! Och lämna en lite like! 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 Det är högst du kan! Det är allt du kan! Like! Och följ mig, för du har ingen Insta, eller hur? Nej. Och följ mig på min Insta som hittar ovanför bussen där. Men nu börjar äventyret. Mormor säger ja till mig i 24 timmar i London. Nu kör vi. Vad ska jag göra? Jag måste, jag lovar. Hjälp! Yes, och sådär mormor, eftersom du tvingade mig att klä på mig en Emil i Lönneberg-outfit. Jag klipper in här. Ska jag få styla dig idag, eller vad säger du? Ja, det tror jag det fixar. Så vi går in här, kom. Oj. Det verkar ju sportigt idag. Ja, mormor. Vad säger du om oss för det här? Ser det snyggt ut? Nej. Ja, vad måste du säga till mig idag? Jag visste. Men du kan väl leta lite till idag kanske? Oh, här har vi en hel outfit med det här. Blir det... Oj, det blir ju jätteläckert. Ska jag springa hela tiden då, tror du? Vill du springa det här hela tiden? Nej, jag springer. Vad ska du säga till mig? Visst, ja. Mormor, är det bra? Kom ut och visa. Yeah. Yes. I'm sorry. Hi, it's okay. En till. Du orkar en till. Ja. En till. En, två, tre. Snyggt. Den här går inte för länge. Okej, sådär nu mormor, jag märkt att du börjar bli väldigt kär. Alltså, du börjar komma och ta över den här kanalen. Så det är ju sjukt nästan hur mycket. So sorry, you took a picture of me. Oh yeah. Det här också, yes. Driver du med? Oh, okay. I London också. Thank you. Do you want a picture with me as well? I'm good. You sure? Yeah. Sorry, Gordon. Yes, nu försöker vi ta det här igen. Mormor, alltså du börjar bli internationell, men nu ska vi i alla fall försöka... Nej, nu räcker det. Ja. Okej. Okay. Ja. Hej, hello. Tack snälla. Du vill ha en bild med mig. Nej, alltså det är bra. Tack så mycket. Du blir ledsen. Oh. Okej, okay, nu försöker vi ta det här en sista gång utan att du blir igen. Jag får stå och hålla för. Dra ner keppen lite. Nu är det så här, eftersom mormor börjar bli så igenkänd överallt så tänker jag att vi ska gå, hon ska få gå upp till lite folk här på Piccadilly Circus och ja, fråga om vi vill ta en bild med henne. Ska vi är inte på Piccadilly nu? Nej, vi är på Carnaby Street tror jag. Ja, vi får fråga folk här. Vill du göra det? Jag måste det. Oj, lycka till, ut på oss. Okej, hello. Do you want to take a picture of me? I'm famous in Sweden. No, thank you. So, we're glad to meet you. We don't need a picture, you know. Hello. Do you want to take a picture of me? I'm famous in Sweden. Do you yeah. Do bad? Yeah, sure. Yeah. Say cheese. My mom is from Finland. So. Okay. Hello. I'm from Sweden. Yeah. Yes. Okej, okay, mormor, nu är det så här att ditt mål är att få 4 selfies, då har du klarat av den här utmaningen. Ja, men jag kommer inte ta betalt för det. Nej, eller vad? Betalt? Nej, jag kan inte ta betalt. Ut och kör, mormor. Ja, jag jobbar på. Hello, do you want to take a picture of me? I'm famous in Sweden, a YouTuber. No thank you, I need to go. Hello, do you want to take a picture of me? I'm a famous old woman. A YouTuber in Sweden. You're a YouTuber. Yes. Picture. Yeah. Hey. Hello. Thank you so much. Hello. Hi. Have a good day. Hello. I'm famous in Sweden. Do you want to take a picture of me? No, sorry. Famous in Sweden. Do you want to take a picture of me? Yeah, that's fine. Hello. Say cheese. Oh, hey. Thank you. I'm a Swede.
Swedish famous. Är det Batman och Robin eller? Nu är mormor, fråga om du får gärna en puss. Nej, can I give you a kiss? Nej, du måste nudda. Oh! Tack! Snygg mormor! Sen begav de sig iväg mot nästa äventyr. Yes, och sådär, nu utanför, vadå mormor? Godisshop! Exakt, yes. Och nu blir din uppgift mormor att du ska gå in, fråga efter den suraste godisen de har i hela affären. Och den måste du äta. Nej, jag äter inte. Hej, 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 vad ska du säga till mig? Ja, visst! Yes, ja, nu går vi, kom! Excuse me, yes. Which is the most sour you have? These ones are the most sour. Mormor, är redo för det här? Do you think she will survive that one? Yeah, you'll survive, yeah. You'll survive, you'll be fine. Just don't eat too many of them. Your tongue can split. Good luck! Yes, sådär mormor, nu sitter vi här med suraste godiset i hela affären. Och det matchar i dina kläder. Ta en nu, får vi se om du överlever. Nej, är det suraste som finns? Vänta, vänta, ska vi skriva på något kontrakt att om du, om det händer något illa nu, då ska inte jag ansvarig för det här. Armbål! Tårar i ögonen. Ja, det går inte jag sa med den. Det isar i tänderna till och med. Hej Karin, så vaktes du. Åh, äckligt. Hej, vart går du? Vart går du? Oj. Har du så, kolla hennes ögon. Åh, vad hemskt. Var den så stark? Ja, vad gullig han är. Varför är du så duktig på dig hela den här? Åh, vad tack. Det ska jag jävlas med någon. På en skala 1-10, hur surt var det? Bara sved till. Någon äppelsmak kände jag ju inte. Bra jobbat. Jag älskar ju såna här finska kulor. Finska marmeladkulor, de ser ut som det. Och du gillar Rogers kulor också. Hörru du, det där var... Det var lite grovt skämt. Nej, sånt inte jag med på. Uff! Vill du ha också? Tack. Okej. Okay. Nej, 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 nej! Vad gör du? Smile. No. You have here. Du har det här. Det räcker väl åt dig. Du tar ju bara en liten bit. Oh! Vi vände oss bara om till mormor så här och kobba med sin bubbla. Oh, oj, satt jag i halsen. Det var Hubba Bubba det. Är vi sponsor? Det har inte jag gjort på 30 år, blåst en bubbla. Yes, sådär, nu är vi inne i Lego-affären. Jag tänker lite så här mormor, jag kommer köpa ett Lego till dig. Och lyckas du bygga ihop Lego på en minut kommer du vinna ett pris. Men misslyckas du så kommer du få straff. Nej. Men då får det vara ett lätt Lego. Två bitar som ska ihop. Och straffen får du för det. Det avslöjar vi inte än, utan det får du se om du förlorar, vilket troligtvis ska vi göra, men... Då kommer inte jag lägga det där. Vad kul! Okej, den här tar vi. Den här kommer du aldrig klara, mormor. Nej, det tror jag inte. Den är mer än två bitar. Och det går inte. Jag kan inte. Du måste lära dig att tro på dig själv, mormor. Du kan bygga Lego. Nej. Du vill bygga Lego. Jag har en dålig självförtroende som finns. Nej, det är du inte. Du har precis hånglat med Batman. Nej. Det ord använder man inte med mig. Vad säger Rogge om det där då? Det hann inte med på det här. Ja, du tänker så här, what happens in London stays in London. Ja, det är från 7 år. Vi tittar ju på något från 2 år. Det hade varit med lagom. Hello. Hello, thank you very much for waiting, ma'am. Do you think that I can fix this? I reckon so. I'm an old Swedish lady. Is it difficult? No, it's not too difficult. We recommend that for ages to set. Men ser du mormor, du måste bara tro på dig själv. Gör en high five med honom och säger tack. Tack! Hej mormor! Vill du ta en bild med honom här? Gå och lägg lite mynt och ta en bild. Rocka är ju inte glad, nu dansar du med andra män också. Var du lite kär? Ja. Nu har du en minut på dig att bygga ihop den här röda taxin eller vad det är här. Vad ska du säga? Ja! 3, 2, 1, kör! Där var tiden igång alltså. Du öppnar snabbt, det här har du gjort tidigare märken. Absolut. Har du byggt mycket Lego idag? Ja, oj, utan manualen till och med. Ja. Tror du att du kan det här i huvudet alltså utan till? Ja. Du har 40 sekunder kvar mormor, annars blir det straff. Han sa ju bara fan att det här skulle gå bra. Vad gör du? Du ska bygga en taxi. Du har 26 sekunder kvar. Ja, men jag är på andra våningen. 20 sekunder, 20, kom igen mormor. Nej, det kommer bli straff mormor. 10, 9, 8. Och det ska se ut så här. Nej, det är ju ingen som har sagt. En dubbeldäckare. 1. 1.
Och där var tiden ute tyvärr, mormor. Eller? Nej, men du ser. Om med lite fantasi så är det här en engelsk hallå. Så där ska den se ut. Är det likadant? Ja, det får du väl tycka. Vet du vad jag tror det är dags för? Straffdags. Is it like the bus? Yeah, it's very good. Nej, det blir straff om hon kommer. No, I'm so sad. This is a very nice bus. I sit upstairs here and go around in London town. Du var inte tillräckligt bra på att bygga Lego. Jag trodde mer om dig faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men du, titta på den här pelan bakom dig. Ser du den där? Det är en karusell som vi ska åka. Det är högt. Jag är ju pensionär och yrsel sen först födseln. Okej, okay, kom. Okej, mormor. Får inte hjärtat agnet. Får inte hjärtat agnet. Hejdå, Gordon och mormor. Jag får ingen luft. Jag får ingen luft. Åh, hjälp. Jag trodde man skulle få titta på utsikt. Titta inte ner. Hjälp, hjälp. Jag vill ner! Nej, Blondon! Tänk oh. Att det är härligt! Min hjärna bara svär runt i huvudet! Du fick ingen hjärtattack, eller? Jag har inte sett någon utsikt, kan jag säga. Hjälp, ta bort mig fort! Det räcker nu! Det här är för jäkligt, nu måste jag sitta en stund. Det var det värsta jag varit med om! Vilka mesar, alltså jag skämt. Yes, okej, vi sa till mormor att vi skulle handla lite så här fish and chips nu, men saken är att eftersom hon var så duktig, snäll och charmig, så tänkte jag att... Charmig har hon inte varit. Nej, men hon har varit duktig i alla fall. Då tänkte vi så här, hon har en favoritjacka inne på Sara som hon har snackat om, alltså hela dagen som hon vill ha. Så jag tänkte att nu tror hon att vi handlar mat, men vi ska gå och köpa den till henne och överraska henne. Häng med! Yes, vi svarar den här mormor och tittar på, eller? Jag älskar att göra folk glada. Okej, nu utanför hotellrummet. Alltså saken är, jag har inte varit här och sett hotellrummet. Nu går vi inte överraska henne. Mormor! Kolla vad som kommer här! Har vi någon som varit snäll i år kanske? Nej! Vad är det? Oj! Oj, hjälp! Oh, nej! Oj! Oj! Vilken pimp du ser ut! Kolla vilken pimp! Tog du inte bort prislappen? Men menar ni att jag ska ha den här? Ja, det var nice hotellrummet då. Jag måste bara spegla mig. Oh, badrummet var ju asfräsch! Vilket rum! Åh, jäklar vad fint! Hej, hörrni! Kolla! Kolla på henne! Finns det bara två sängar? Ja, men vi trodde inte du skulle komma fram. Var ska jag sova på riktigt? Jag sover på golvet. Vi får låna min jacka, får du sova vad fan du vill. Va? Lägg den! Skojar ni? Vart är tredje säng? Har ni gömt? Nej, du får boka ett eget om du inte kan sova på golvet. Jag är skittrött, jag har snart dygnat. Ja, men så här, men kolla på en snygg mormor. Ja, exakt. Det är viktigare. Wow! Tack! Och den här är ganska svettig också. Ja, det hela du luktar ju lök. Och är det någon som gillar lök så är det... Det är det jag... En pizza med lök. Hur kul är det? Okej, mormor, vänta. Kan du bara håll dem här en gång? Håll den, och så håll den andra. Men två kan jag inte hålla. Jo, så. Så håller jag ju dem. Ja, sen vänta, jag ska... Nu är jag lite skräg, vad är det ni ska göra? Nej, ingenting. Ska jag inte hålla dem lite? Ja, håller. Lycka till! Nej! Hey! Jäklar, det där var taskigt. Det där var inte beredd på, va? Kunde jag fått det över med allting? Ja, på dina nya snygga kläder. Åh nej, nej, där, kolla när de förstör det. Nu har du kissat på dig. Och Coca-Cola, det fräter väl bara sönder allting. Ja, så du... inom ett dygn är ingenting. Mormor, trodde du att du skulle få gå? Ja. Ser du lekparken där borta? Ja. Ser du rutschkanan? Jag kommer inte i på bredden. Det är ju blött idag. Ja, då åker man bara snabbare. Det var roligare. Nej. Okej, mormor, du bara gå upp då. Jag kommer ju fastna. Då får jag ju sitta här hela dagen. Vadå, du? Kolla min rumpa och måtten. Ja, det var ingen liten rumpa. Det går ju inte. Då får du gå den där hinderbanan här. Ja, men gud. Jag skulle blivit sån här som går på lina. Det här är ju för lätt. Nej. Vad svårt, du skulle aldrig klara det. Nu är mitt hjärta, det bara pumpar på så här. Oh, nej, fan, det blir, vad ska jag göra? Nej, det är för svårt för dig. En till dit.
Okej, mormor, nu är det dags för nästa uppgift. För jag såg på Emil Hansius kungliga video att han gick runt och pratade svenska med engelsmän. Så då tänker jag att du ska få pröva på exakt samma sak nu. Oj. Kast. Oj, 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 oj. Vet du hur jag ska gå till Westminster Abbey? Höger eller vänster eller? Jag fattar ju ingenting. Vet du hur jag ska gå till Westminster Abbey? Vad säger du? Vet du hur jag ska gå till Westminster Abbey? Oh, I don't know how to get there, I'm afraid. Höger eller vänster eller? I don't know, I'm afraid. Maybe if you ask the people from here, they might be able to help. Okay, thank you. Excuse me? Yes. Kan du tala om var tunnelbanan ligger? Yes. Tunnelbanan? Höger eller vänster? Jag ska åka tunnelbana. Förstår ni inte? Sorry, I might not speak your language. Från Sverige? No. Oh. Tack. Det var hopplöst. Darling, you look perfect tonight. Oj, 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 mormor. Är det du som betalar idag, eller? Ja, det får jag väl göra. Men att ni äter så jäkla mycket. Mormor, få höra på ett arriba. Arriba? Yes, mormor. På en stav. Nu har det blivit dags för dig att bli... avmålad! Nu kör vi! Ja, jag måste ju säga ja. How are you today? You have to make me a little bit more beautiful. You are very beautiful. No, so many scavenger. No. Oh. Är du vacker? Vad säger du, mormor? Ja, det är precis jag förstås. The expression is so beautiful as well. Do we have a romance here, maybe? Oh. Say cheese! Cheese! Yes, och sådär, nu har mormor sagt ja till mig i 24 timmar. Hur känns det, mormor? Är det äntligen över? Får jag vara normal nu? Du är aldrig normal. Men gillar... Va? Men gillar du den här videon och vi ser fler videor som den här, vad ska du göra då, mormor? Lite like. Hej! Och glöm inte att prenumerera så du får något inslockat så du inte missar när den videon kommer. Och veckans andra kära går till ingen mindre! Ville Sim! Hej! Så nu har det riktigt bra! Så ses vi i nästa video. Tja!